alltså vi har tänkt på en grej. Folk som har swag som lång stil, vet du, riktigt tunga grabbar. Så går runt sig på stan eller i skolan eller typ på klubben. Går de alltid så? Alltså till och med när de är själva. Vi går med swag i skogen. Swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Swag i skogen. Vi går med swag i skogen. Som du inte kan lita på. Och på kvällen han kanske tar din klocka, din handväska. Eller ännu värre, han försöker tvinga sig till en samlag. Att du kvider, du inte har en samlag. Men han får sitta i alla fall.